I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik. Producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Hej och välkommen till Bettingtorsken avsnitt nummer 25. Hallå! Tjena Daniel, hur står det till? Bra. Jag kommer precis från... jag har röjt upp i min nya lägenhet. Mm. Så nu har jag inte bara en lägenhet utan ett hem också. Hur är det själv? Känns det skönt att ha ett nytt hem? Ja, det är okej. Du har flyttat närmare mig i alla fall. Ja, det blev så. Jag kände lukten hela vägen. Av kärlek och... Ja, svett. Jättefina... Ja. Ja. Mänskliga instinktsdoftar och samma. Just det, men vi kan ju ta det en annan gång. Just det, men du, vad heter det, berätta lite kort om, eller vi kan ju berätta lite kort om vad Bettingtorsken handlar om. Ja, det är alltså så här att det här är en podcast som handlar om spelberoende, spelmissbruk och det mesta andra som har med spel att göra. Och vi gör det här som en del i vår egen rehabilitering, att gå från spelare till spelfria. Och så hoppas vi på att kunna sprida kunskap och hjälpa andra som är i den situationen där vi har varit och är då delvis. Ja, precis. Och vi bjuder ju in gäster också till vår podcast som kan hjälpa oss att förstå oss på problematiken kring spelberoende och spelmissbruk. Allt ifrån forskare, psykologer till före detta spelare, anhöriga av spelare som kan spela lagom och så. Det är en viktig del av våran podd att vi är breda och vi låter alla komma till tals oavsett vem man är och vilken sida man står på, så att säga. Det är viktigt för att just sprida kunskap och förståelse. Precis, att lyfta ämnet helt enkelt. Så är det. Ja, vi kommer inte ha så långt försnack denna gången. Och det är just för att vi har haft en väldigt spännande intervju med en person som vi har velat ha med ganska länge i podden. Just för att han... är ju den som representerar spelbolag, i alla fall om online-spel och utländska spelbolagen framförallt. Innan vi presenterar han kan vi ju berätta om att vi nu har startat också vår julklappsinsamling. Vill du berätta lite om den också? Ja, det kan jag göra. Det är alltså ett initiativ från Bettingtorsken som går ut på att skänka lite glädje till de som har det svårt nu när det närmar sig jul. Och det finns jättemycket mer information. Evenemanget ligger uppe på vår Facebook-sida. Men kortfattat så kommer man kunna bidra med gåvor. Man kan skänka en slant om man vill. Man kan skänka saker, alltså kläder eller vad man nu känner för. Och vi kommer ju att anordna lite mottagning för de här prylarna i Göteborg, i Malmö och i Stockholm. Ja, och det är för... främst som du sa då, person som behöver det, är hemlösa och då föräldralösa barn framförallt. Som vi, yes, jättebra. Och det är på Facebook-sidan, så det är Bettingtorsken om ni inte visste. Jag kan säga, nu när jag har flyttat och vet man, då blir det alltid att man rensar upp lite grann. Jag har ju märkt nu att jag har ju en jävla massa klädesplagg som jag inte använder. Jag tror att många har samma situation, så kolla igenom snabbt och så skänk det som du inte använder. Yes. Men nu till gästen. Gustav Hofstedt heter personen vi intervjuar. Och han kommer, eller han är generalsekreterare för BOS. Förkortningen. Och det är branschorganisationen för online-spel. Ja. Det var ett intressant samtal, verkligen. Ja, värt att lyssna på här nu, såklart. Ja, stäng inte av nu. Nej, exakt. Gör inte det. Ja, vi kan väl bara rulla in Gustav Hofstedt i Bettingtorsken. Då är vi igång med Bettingtorsken med Gustav Hofstedt. Välkommen. Tack. Tjena, Jocke. Tjena, Daniel. Allt bra?
Ja, det är bra. Med dig också. Jo då, det är fint. Mm. Tack. Vem är du, Gustav? Jag är en 43-årig gotlänning som lever i exil. Jag bor i Uppsala. Och jag har varit engagerad i spelfrågor väldigt många år. Ja, 15 år eller så. I lite olika roller. De senaste 3 åren då som generalsekreterare för branschföreningen för onlinespel. Mm. Så vi är inget konstigare än att vi är en branschförening för onlinespelbolag. Och de... Ja, det är ju 2 typer av spelbolag. Dels sådana som ni möter, eller rättare sagt mötte, eftersom ni är spelfria. Alltså det vi kallar för operatörer, sådana som vänder sig direkt till kunden. Men vi har också spelbolag som utvecklar spel, som de i sin tur säljer till operatörerna. Mm. Okej. Okay. Då måste jag ju fråga, eftersom att jag är själv uppväxt på Gotland delvis. Vad är du... Är du... Storstads, Visby? Nej, jag är östergänning. Så att jag, okay, ja. Ja, då vet du att det ligger 5 mil öster om Visby. Mm, där bor mina föräldrar fortfarande och så att jag hänger där en del. Okej, okay, bra. Men du har slipat bort dialekten. Den är... Ja, tyvärr. Jag var med i V5-an, hur gammal är man då? 10-11 år. Och då har jag ganska mycket radioinspelningar från min egen röst. Och då pratar jag ordentligt med gotländska. Mm. Men om ni lyckas provocera mig riktigt mycket idag, då kommer jag säkert börja prata gotländska. Okay. För när jag blir arg eller onykter eller trött, då brukar gotländska komma fram till slut. Men om det händer, då kommer jag haka på så att du inte känner dig ensam. Ja, så tack. Kör vi jag också. Battle. Ja. Välkommen om på ett... okej, okay, men bra då. Då har vi yrkesrollen klar för oss. På fritiden så där. Vad gillar du att syssla med? Har du någon dold talang kanske? Ja, i så fall är den dold för mig också, dessvärre. Men på fritiden så tycker jag väldigt mycket om att vandra i fjällen och i Alperna och så. Alltså att jag och min fru tar med oss ett tält och sovsäckar och brukar vandra i Norrbotten eller i Österrike, Schweiz och sådär. Och det tycker vi är fantastiskt att göra. Och favoriten är nog Sverige, mycket tack vare allemansrätten, att vi tar med oss tältet och kan slå upp det mer eller mindre var som helst. Det går vi igång på. Ja, härligt. Jag vill säga, allemansrätten pratas inte så mycket om längre, känns det som. Man kanske märker det tydligare då när man är ute på... man inte i Stockholm. Ja, eller när man... Alltså, skillnaden blir väldigt tydlig mellan just Alperna och de svenska fjällen. Mm. För i Alperna, där får man i princip inte slå upp sitt tält någonstans. Nej. Medan i Skandinavien så är det bara att slå upp det precis var du vill, i princip. Mm. Och det är ju en jätteskillnad. Ja, härligt. Mm. Du, jag tänkte höra, din roll som du har där, vi förkortar allting med BOS istället. Mm. Det blir lättare så. Absolut. vad gör du i din roll i BOS och vad gör ni i BOS? Ja, vi är ju inte något märkligare än att vi är en branschförening. Så att föreningen, så mitt uppdrag, det är ju att främja medlemmarnas intressen i Sverige. Mm. De här bolagen är ju internationella, så det finns ju en österrikisk branschförening och det finns en dansk branschförening och så vidare. Och den svenska branschföreningen är till för att främja deras intressen i Sverige. Mm. Så det vi gör, ett väldigt viktigt uppdrag under de här åren som jag har arbetat i föreningen har ju varit att först då försöka initiera den här omregleringen till ett licenssystem. Och sen när politikerna beslutade att så skulle det bli, så då vill ju vi naturligtvis bidra med vår kunskap och våra inspel till hur den här licensordningen ska vara. Så det är en sån väldigt viktig sak. Dessutom, vilket är också ganska vanligt för en branschförening, så sätter vi upp en etisk standard då för hur medlemmarna ska arbeta med sina tjänster. Det är ett annat exempel. Och sen naturligtvis vara tillgängliga för sådana som ni och journalister och alla människor som söker någon typ av kommentar eller någon typ av kunskap från online-spelbranschen. Okej. Okay. Mm. Bra. Om man gör en snabb googling så står det att du var ju lite inne på de här orden också, men att du ska främst bidra till då en hållbar omreglering av den svenska spelmarknaden. Mm. Och det har du gjort sedan januari 15, va? Ja, du är påläst. Ja. Hur har det gått, tycker du, hittills? Jag tycker att det har gått bra. Mm. Jag är helt övertygad om, och det var jag också långt innan jag började arbeta i den här föreningen, att den nuvarande svenska spelregleringen, det här med ett monopol, det har egentligen aldrig varit försvarbart. Vare sig moraliskt eller liksom hur det rent praktiskt har fungerat. Mm.
Och glädjande nog så tog ju Ardalan Shekarabi, civilministern då, ett initiativ i oktober 2014 om att införa ett licenssystem. Vi är inte framme ännu, men förhoppningsvis är vi framme om ett och ett halvt år eller så. Och jag är övertygad om att vi då kommer att gå från ett ohållbart, en ohållbar spelreglering till en hållbar. Mm. Okay. Jag tänkte höra också med dig, Gustav, att du är ju en politiker i grunden, eller du har jobbat som politiker. Mm. Men du lämnade riksdagen för att bli då generalsekreterare här på BOS. Så jag tänkte höra, vad tänkte du när du gjorde den karriärsändringen, eller vad man säger? Yrkes... Dels så fanns det ju rent yrkesmässiga överväganden att jag fick helt enkelt ett spännande erbjudande i en bransch som jag ju hade jobbat med tidigare också. Så att jag tyckte att det skulle vara jättespännande att få jobba ännu mer med spelregleringsfrågor än vad jag hade fått göra hittills. Mm. Sen fanns det också en del rätt privata överväganden. Min fru är också heltidspolitiker, men inte från Gotland utan från en annan plats. Och då var det så där att vi skulle inte få bo tillsammans om båda skulle fortsätta som politiker. Och då var det jag som fick, eller valde ska jag säga, att ge upp den politiska karriären. Men sen är det också så här att min syn på politik, det är att det är inte ett yrke, utan det är någonting som man uppbär under en tid av sitt liv. Och jag hade då jobbat med politik faktiskt under hela mitt yrkesverksamma liv. Mm. Och ni ser ju mig, det gör inte lyssnarna, men ni ser att jag är äldre än er. Och då kände jag att oj, ska jag liksom bara ägna mig åt politik under hela mitt liv? Och då kom jag fram till att nej, det vill inte jag. Utan jag vill ut på den ordinarie arbetsmarknaden. Mm. Sen kan man alltid liksom resonera, ja, generalsekreterare för online-spelbranschen, är det ett vanligt jobb? Men det är det ju, för att arbetsmarknaden innehåller ju massor med ovanliga jobb också. Mm. Ja, för jag tänkte höra egentligen vad som intresserade dig att välja just spelbranschen, som då att politiken kunde ge. Alltså det var ju... Först var det ju, mitt engagemang började när jag var kommunalråd och socialnämndens ordförande hemma på Gotland. Då mötte jag för övrigt de första människorna med spelproblem där i socialnämnden. Men det som jag störde mig på spelmonopolet, och jag engagerade mig tillsammans med en annan person i att försöka få till ett licenssystem redan då. Vi skrev någon debattartikel, jag tror det var i Dagens Industri, om att Gotland borde bli Östersjöns Malta eller någonting sånt där. Lite klatschiga rubriker kanske. Men bottenplattan i det resonemanget, det var egentligen att vi då borde ha gjort det som vi eller politikerna gör nu, det vill säga införa ett licenssystem i Sverige. Mm. Okej, vi ska snabbt gå in på och snacka lite reklam, tänkte jag. Mm. Det är ju mycket spelreklam överallt, hela tiden. Vi bara kolla lite grann om du vill liksom resonera fritt vad du anser om den världen. Liksom. Dels att det har ökat väldigt mycket att göra hela tiden, i alla fall i det upplevelsen, och att till och med folk som inte spelar överhuvudtaget så där börjar störa sig rätt mycket, känns det som, på reklamen. Och sen då alla offentliga människor, att det har blivit en trend att göra reklam för spelbolag. Vad tänker du om det? Ja, alltså, svenskarnas attityd rent allmänt till reklam är ju att man är kritisk till reklam, och man är ju särskilt kritisk till spelreklam. Jag tycker att det är ett liksom, som grundhållning så tycker jag att i ett fritt demokratiskt samhälle som Sverige så är reklam, det är legitim kommunikation. Det är, liksom, det är rimligt att man får berätta om kommersiella budskap om produkter och tjänster. Sen där vi står precis här och nu så är det ju liksom bara att erkänna att i vissa kanaler, kabelkanaler, så har ju spelreklamen övertagit liksom den känsla av paria som kanske tvättmedelsreklamen hade för något decennium sedan eller så. Det vill säga att det, liksom, det blir för mycket. Och tillsammans, så dels det, och dels att liksom själva det kreativa innehållet i en del av reklamfilmerna kanske inte alltid är liksom den allra högsta så. Mm. Jag tror att
det där beror på att vi fortfarande lever i det gamla spelmonopolet. Det vill säga, många de här spelbolagen, de är ofta förhindrade att, eller upplever sig i alla fall vara förhindrade, att använda marknadsföringspengarna på något annat sätt. Det vill säga, det är svårt, för att inte säga omöjligt, att sponsra idrottsföreningar eller kulturevenemang. Det är svårt, för att inte säga omöjligt, att samarbeta med TV4 så som de i Sverige reglerade spelbolagen gör, och komma in i den kanalen och så. Och då samlas oerhört mycket av den här reklamen, så att man liksom ser 3, 4, 5, 6 reklamfilmer på raken. Och jag tror att totalt sett för spelmarknaden så skapar det en badwill, och vilket naturligtvis inte är bra. Samtidigt kan jag förstå det rent kommersiellt, därför att för det enskilda spelbolaget så är varumärkeskännedom oerhört viktigt. Det är så. Så det är väl några inspel som jag har kring det där. Sen är det ju också, alltså jag upplever att väldigt mycket av den kritiska samhällsdebatten om spel och spelreklam handlar om de här 30 sekunders filmerna i kanal 5 eller kanal 6 eller vad ni vill. Jag är inte alltid helt säker på att det är av omsorg om problemspelare. Om man vill engagera sig mer i omsorgen om problemspelare, så tror jag att det kan vara bra att bredda debatten lite mer. Att kika till exempel på sånt här som content marketing och native advertisement och allt vad det heter på konstiga, med konstiga uttryck, det vill säga inbäddad reklam. Det skrapas lotter i tv-soffor, och det finns liksom hela program som handlar om som i grund och botten en säljfrämjande spelverksamhet. Jag hör ytterst sällan någon uttala sig problematiserande kring det, inte minst från spelberoende sidan, utan allt fokus handlar om de där 30 sekunders reklamfilmerna. Om jag bara får säga det allra sista, sen lovar jag att vara tyst för ett ögonblick. Om jag får försvara en sak som jag tycker är värt att försvara med dem, det är att hur liksom stereotypa de än är, så är de extremt tydliga i att det är just en kommersiell, säljfrämjande spelreklamsnutt. Medan den här liksom inbäddade reklamen är ju på det viset mycket mer, det är mycket svårare att identifiera som en säljfrämjande reklam. För du är inne på det, just targeting marketing, alltså riktade spelreklam liksom också. Och jag då, alltså följer man vår podcast här som många gör, då förstår man så att jag och Daniel, vi går ju från spelberoende till spelfrihet, vi har hållit på nu ett tag. Och den här resan så har jag då blivit kontaktad av spelbolag. Och det har ju då spelats upp. Nu vet jag inte om det är avsnitt 3 eller 4, men det har jag spelat upp också i den. Och sen har jag då vid flera upprepade tillfällen fått spelreklam av samma spelbolag. Och där är ju ett stort, som jag anser, där riktade spelreklam. Hur använder de egentligen det här? De vet ju om, för jag har sagt till dem att jag har spelproblem och att jag har slutat spela. Men ändå så kontaktar de mig. Vad tycker du om det? Ja, jag har inte lyssnat på det avsnittet, jag vet inte vilket spelbolag det gäller, men det spelar ingen roll, för att det är oacceptabelt. Alltså, varje spelbolag måste ha en funktion där man som kund och hör av sig till spelbolaget och ber att bli avstängd. Och då handlar det inte bara om att stänga av sig från spelet utan också från reklam. Och det där är ju, det är ju bara början. Ett skäl till att jag är en sån varm anhängare av det här kommande licenssystemet, det är ju att då ska det ju dessutom kunna gälla all typ av spel. Så att om du i det hypotetiskt, om du stänger av det hos Mr. Green, så är du samtidigt avstängd i ett centralt avstängningssystem gentemot Svenska Spel och Betsson och ATG också. Så att, men att fortsätta och pådyvla människor reklam när man som kund aktivt har sagt att det vill jag inte ha, det går bara inte. Men det,
Men det är ju konkret liksom så att vi har ju fått, jag har ju, alltså de har följt den här resan och jag har skickat upp liksom. Och det... Får jag bara säga det då, att om det sker så då tycker jag att man ska vända sig till den licensgivande spelmyndigheten. Mm. Om det är något av de i Sverige reglerande bolagen så är det ju Lotteriinspektionen. Om det är något av de i utlandet reglerade bolagen så är det ju, då tar man ju reda på vilken myndighet det är. Ofta Malta, men det kan ju vara Storbritannien eller någon annan plats också. Mm. Sen kan det ju vara något helt oreglerat spelbolag och då har man ju problem naturligtvis. Mm. Vad säger ni, det också en lyssnare som har hört av sig till oss, vi får ju mejl till och från också av personer som också har spelproblem och delar stories, så att vi, ja, men vi hjälper gärna till liksom. Mm. Och då har vi fått ett svar också att det var det Nordicbet som hade sagt att de istället för att spärra sig då, alltså han ringde för att spärra sig, men då fick han ett erbjudande om 500 kronor istället för att spärra sig. Mm. Det... Ja, alltså som det berättas här, jag har ju, så det, för mig är det jättesvårt att uttala mig om enskilda människor. Mm. Ett skäl är ju att jag aldrig får tillgång till spelbolagens kundedata. Mm. För det, och så ska det ju vara, jag ska inte ha reda på, för det råder ju sekretess där. Men återigen, om det är så att man ber om att bli avstängd, då ska man bli avstängd och ingenting annat. Mm. Men vad blir det för... Du nämnde för en liten stund sedan att det är oacceptabelt, och det tror jag de flesta är överens om. Men det här sker ju, jag vet inte dagligen, jag ska inte liksom säga detaljerat, men vi vet ju att det sker från många spelbolag som är medlemmar då i BOS. Man kallar det medlemmar, va? Ja, jo, precis, de är medlemmar. Och även vad kallas det, stödmedlemmar, de som inte är... Ja, vi precis, men vi är 17 medlemmar. 17 medlemmar. Det är 5 som sitter i styrelsen. Ja, precis. Men vad görs det åt det här då? För det måste vara en väldigt konflikt där, att du säger att det är oacceptabelt liksom, och du är ändå generalsekreterare liksom. Och men ändå sker det ju alltså varje dag. Jag tror att om vi skulle liksom efterfråga det här kanske på våran Facebook-sida eller någonting, skulle ju rasa in. Alltså det hör man ju när vi går på exempel möten och sånt på föreningar, så det kommer ju upp exempel varje gång liksom. Det måste ju vara, ja. Och då tycker jag att det är viktigt att jag är ju såklart ett särintresse, ett partsintresse. Jag ska inte sitta som domare över de här, över den här kritiken eller de här anklagelserna. Mm. Utan det ska ju den oväldiga myndigheten göra. Mm. Så om man upplever det på det viset, naturligtvis först försök att reda ut det med spelbolaget. För jag tror ibland att, eller jag tror att en hel del av de här sakerna också kan bero på missförstånd. Att det kan finnas liksom, ja, en mängd olika orsaker som gör att spelbolaget inte fullt ut begriper att vad kunden vill, och i det här fallet stänga av sig. Men om man har gjort alla de där sakerna och ändå får den här spelreklamen över sig, vänd er till spelmyndigheten. För de är just den här oväldiga myndigheten. Mm. Och än så länge kan ju det vara, precis som jag sa, kan ju vara Malta. Malta är ju i många avseenden vassare än Sverige vad gäller konsumentskydd. Det kan vara bra att veta. Tillåter exempelvis inte spel på kredit, vilket ju Sverige delvis gör. Om något år eller högst 2, när vi har ett svenskt licenssystem, då är det ju den svenska spelmyndigheten som kommer att hantera alla de här spelbolagen. Mm. Okej. Okay. Jag bara tänker att det måste vara en väldigt, väldigt konflikt liksom, om ni sitter här och tycker att det är helt oacceptabelt och samtidigt så sker det liksom, jo, men, oavbrutet. Liksom. Ja, men med all respekt för alla de berättelserna så får jag ibland ta del av att det kan röra sig om missförstånd eller otydlighet eller sådär. Mm. Men också naturligtvis, det är klart att vi gör fel eller att mina medlemsbolag gör fel också ibland. Mm. Men jag vill samtidigt säga det att tro inte att det är någon slags avsikt i de där misstagen. För det är en extremt förekommande uppfattning att spelbolagen nog ändå, trots allt, om man liksom skrapar på ytan, skulle vilja ha kvar problemspelare. Och det är inte så. Det är verkligen inte så. Av 1000 skäl som vi kanske hinner prata om under Men det är just så där, det behöver ju inte alltid vara problemspel. Alltså just för att det är ju, alltså kollar man på förtroendet, och det är ju generellt liksom allmänhetens förtroende av branschen, så är ju den rekordlag och alltid den sämsta år in och år ut. Mm. Det är väl ett intresse att kunna höja den liksom, och det har ju inte bara med
personer som har problem med spel, utan det är ju generell syn på just branschen. Absolut. Låt vara att det han, för mig är inte det viktigaste att höja anseendet, utan det är att göra bra saker. Jag menar så. Men det är riktigt att spelbranschen har ett lågt anseende. Det har den ju för sig alltid haft. Alltså det är väl förmodligen skillnad på att ägna sig åt spelprodukter än ja, många, än att tillverka apelsinjuice eller jag vet inte. Så att den har genom decennierna haft ett lågt anseende. Men det är någonting som vi ständigt naturligtvis måste arbeta för att förändra. Men blir det inte mer komplicerat också att medlemsföretagen då, alltså också då frågasätter trovärdigheten i själva Svelox studier som de gör? På vilket sätt menar du att de har ifrågasatt den? Jag har fått en fråga, så det var inte min. Nej, men det var frågan, vad tycker du om dina medlemsföretag ifrågasätter trovärdigheten i ett av världens största befolkningsstudier om spel och hälsa? Svelo, den är väldigt låg. Ja, men det har stått i bland annat Gambler Magazine, vet jag. Kan det ha varit från Mr. Green kanske? Det var någon representant som sa att ja, det där var inte... Det där tror vi inte på, typ så. Det finns att läsa. Men, ja, det är Google-material. Okay. Ja, jag har inte sett den artikeln. Det jag kan säga om Svelog är att det finns absolut inga skäl att ifrågasätta dem. Tvärtom. Och det är ju ett skäl till att vi inte mäter det här. Därför att vi uppfattar att de gör det på ett väldigt professionellt sätt. Mm. Sen kan man ju säga om... Det var ju en Svelogsmätning i det här Kalla fakta-programmet som ni säkert kommer att lyfta också. Och då, man måste ju ta varje mätning för vad det är. I det fallet, om man skulle mäta omsättningen från problemspelare på online-casino, så handlade det om spelarnas självskattning. Så att det var ju inga faktiska siffror från spelbolagen, utan det var uppskattade siffror. Och sen använde ju Svelogs helt riktigt det här internationella verktyget PGSI, som ju ni är väl bekanta med. Och i den uppgift som var i Kalla fakta så använder man ju en väldigt bred definition. Alltså man, dels fanns det problemspelare, men man inkluderade bland problemspelare också de som hade risk för problemspel. Och då blev det ju fördelaktigen en hög siffra som kom från problemspel. Mm. Ja. Jag måste bara hoppa tillbaka lite snabbt till den här reklamfrågan då. Om just det här med offentliga personer som ställer sig på kö för att göra reklam. Ah. Så här. Och jag tänker bara din liksom, personliga, vad tänker du om den? Ja, men det tycker jag är schysst och legitimt. Så länge inte de kända personerna ger sken av att de har blivit kända och förhoppningsvis lyckliga och framgångsrika tack vare spel. Mm. Men att kändisar gör reklam för tjänster och produkter, det är ju sannoliken inte unikt för spel. Kolla på parfym eller... Ja. Jo, precis. Men parfym är ju inte... Ja, det är så stora skillnader mellan parfymbranschen och spelbranschen. Finns det en missbruk på parfym? Ja, men så här... Parfymtorsk. Nej, men jag tänker... Ja. Nu är det just kändisar, men det blir ju... Det kan ju vara vem som helst, du eller jag eller Jocke eller vem som helst, men nu är det ju kändisar som gör det, eftersom att då tjänar ju spelbolagen såklart mer då, om det är ett känt ansikte som står. Det är ingen som ringer mig och frågar om jag vill göra reklam, för ingen vet vem jag är liksom. Men det är fortfarande att ställa sig och göra reklam för någonting som väldigt många far väldigt, väldigt illa av då. Alltså direkt jämförbart med att ställa sig och göra reklam för sprit eller cigaretter eller... Ja, heroin, vad du vill liksom. Det finns ju, det är ju en ganska allvarlig sjukdom liksom, spelberoende liksom. Jo. Det är den vinkeln jag har. Ja. Just det, och då, jag håller inte med dig om att det skulle vara samma sak som att göra reklam för vad du sa, cigaretter och heroin och sådär, av ett antal skäl. Jag skulle nog säga att alla marknader har baksidor att hantera. Det kan handla om trafikolyckor, miljöproblem, vad du vill. Så nästan varje bransch har en baksida att hantera. Så och den här branschen, spelbranschen. Men det är ju fortfarande så att 98% av befolkningen lider inte av spelproblem. Och för en hyggligt stor andel av de människorna så är spel livsglädje, förströelse. Det är kopplat till glädje, kort sagt. Och så måste det nog ändå vara i ett fritt samhälle, som i alla fall jag vill leva i, att
att vi tillåter saker men vi samtidigt reglerar det för att minska skadeverkningarna. Nu sitter vi här och pratar om spelmissbruk, men som sagt då, vi skulle kunna prata om något annat ämne där människor omkommer i trafikolyckor eller ja, vad du vill. Och den slutsatsen skulle kunna bli, ja men låt oss förbjuda det också då. Och till slut så har vi förbjudit allt. Jag vill inte, förlåt om jag avbryter, jag bara för det är viktigt att inte missförstå frågan. Jag vill inte att spel ska förbjudas, absolut inte. Och det tror jag inte du vill heller, Jocke. Det är väl få som egentligen har som ståndpunkt att vi ska förbjuda spelet. Därför att som du säger, det är många som har glädje av det. Sen finns det sådana som oss som inte kan hantera det. Men det är fler som kan hantera det än som inte kan. Men jag tycker ändå att det är någonstans problematiskt att, för det är ju trots allt skillnad om du gör reklam för parfym som du sa, eller diskmedel eller vad det nu kan vara. Eller en bil som människor omkommer i, eller alltså det... Ja precis, men det är ingen som, om vi tar till exempel då, alltså ja, heroin kanske då till exempel, för det är olagligt, då kan man dra gränsen där. Men om vi har till exempel, ja men det är ingen som står i Systembolaget och säger att köp det här, så köp en flaska vodka så får du en till liksom, och kom och köp mer och så vidare. Det är där skillnaden ligger liksom. Absolut, men skillnaden med Systembolaget är ju gigantisk. Ett är ju att den statliga alltså alkoholdistributionen, den har inget avkastningskrav, medan den statliga spelverksamheten avkastar 4-5 miljarder varje år. Systembolaget gör reklam för att de aldrig någonsin skulle göra reklam för en enskild produkt. Det gäller ju verkligen inte det statliga spelbolaget som hårt går in och gör reklam för enskilda spelprodukter. Så jag tänker, för att återknyta till din fråga om kändisar. Ja, så länge den här kändisen upplever att man är stolt över produkten, att man känner att den är legitim och bra och någonting man kan stå för, då tycker inte jag att det är konstigt att man gör reklam för spel. Men naturligtvis så ska man ju begripa och ha i åtanke att sådana som ni, problemspelare, finns. Annars så, om man inte har reflekterat över det, då ska man absolut inte göra reklam. Men just också för att, som Daniel säger, alltså det är ju en väldigt intressant debatt liksom, för att det är ändå så här att nu är en inskriven i socialtjänstlagen, kommer börja gälla från 1 januari 2018, likställs då också med både alkoholism och droger. Alltså det är ju, så att just att vad man gör reklam för, det är ju det. Ja, jag hör ditt svar liksom, men det är också här, det är lite problematiskt. Man kan inte jämföra med en bil eller någonting på det sättet, för att jag menar att det är en sjukdom, legitim sjukdom liksom, från 2018 då, januari börjar gälla liksom. Det är ju någonting som jag verkligen välkomnar, att rätten till hjälp enligt socialtjänstlagen då äntligen finns där. Det borde ju ha införts för länge sedan, för spelmissbruk har ju funnits i decennier. Det är ju egentligen ett politiskt svek att man inte har erbjudit det. Jag berättade ju tidigare att jag var ordförande för en socialnämnd i en kommun. Och då var det ju precis på det sättet att de som kom dit med ett narkotikamissbruk eller alkoholmissbruk, de hade laglig rätt att kräva stöd för att bekämpa sitt missbruk, medan spelmissbrukarna då och fortfarande då är helt utlämnade till socialnämndens godtycke. Sen är det intressant också där du säger 98% kan kontrollera spelen liksom, men det handlar ju om alltså om det då, var är den siffran ifrån, alltså de här 2%, för att nu pratar vi också, det finns ju ett anhörigperspektiv som också är väldigt viktigt att lyfta. Absolut. Där det är väldigt många som blir drabbade också av en spelare. Ja. Och det är ett samhällsproblem ekonomiskt. Ja. Siffran kommer från Folkhälsomyndigheten. Den är hyggligt vedertagen. Man brukar säga att 2% av befolkningen har problematiskt spelande och 0,5% utvecklat spelmissbruk eller så. Så är det. Jo, men återigen så... Varje bransch, så och spelbranschen, har en baksida att hantera. Och vi vill inget annat än att göra andelen problemspelare så liten som det någonsin är möjligt. Sen är det i och för sig så att det kommer ju aldrig att bli noll. Det fattar vi ju alla. Spel har funnits i hundratals, tusentals år och spelmissbrukare har funnits i hundratals, tusentals år. Men med det sagt... Så det finns ganska mycket man kritiserar online-spelbranschen för, men den innebär ju samtidigt nya möjligheter att bekämpa spelmissbruk. Och det jag far efter, det är ju det här att
bara en sån sak som att man identifierar sig när man kommer in på spelsidorna, så att hålla borta minderåriga och liknande, eller den som då aktivt har stängt av sig. Och sen den här, alla de verktyg som erbjuds, som att sätta budget, nedkylningsperioder, självskattning av spelproblem, allt det där finns ju på spelsajterna. Och dessutom då som det kanske finaste verktyget, och det som jag hoppas ska utvecklas ännu mer, det är ju den här monitoreringen av spelarna, så att man ser om spelaren har ett avvikande eller aggressivt beteende, och då möjligheten att sätta in insatser. Ja, för det fanns ju inte alls för bara 10-15 år sedan, alltså när i princip allt spel var helt anonymt, landbaserat, offline, där man liksom, det var ingen som såg vad spelaren gjorde då. Mm. Men har inte de här verktygen funnits, inte 10 år, men ändå några år, visst är det så? Online, ja, men inte liksom de 1000 föregående åren när spelandet var landbaserat. Nej, men just lättillgängligheten nu också med online är ju att det skapas ju, det går ju snabbare nu att bli... att spela bort pengar på ett annat sätt än man kanske gjorde för 10 år sedan. Då fanns ju bara ett spelombud. Jag håller med dig om att tillgängligheten har ökat. Däremot så tror jag är inte alldeles säker på att det går snabbare, eller så här, att det gick långsammare förr i tiden att förlora väldigt mycket pengar. Det tror jag dessvärre att det var möjligt då också. Men så här, en utmaning med online-spel vad gäller att minska problemspel, det är ju såklart tillgängligheten. Så är det ju. Det ligger en mobiltelefon på bordet här där vi pratar. Det är ju inte svårare än att den ger ju tillgänglighet 24/7 för spel om man så önskar. Och dessutom så är ganska många av online-spelprodukterna såna här med ganska snabba belöningar, vilket vi ju vet triggar problemspel. Så det ska framhållas. Men jag tycker allt för ofta att man glömmer de skyddsmöjligheter som online-spel faktiskt unikt ger, vilket det traditionella spelandet inte har. Och det är värt att beakta i alla fall. Det tycker jag. Vi ska prata lite kalla fakta som du gissade på. Jag tog upp det själv. Ja, precis. Du får skylla dig själv faktiskt. Ja. Nej, men det är ju nu snart 2 veckor sedan på måndag här när det sändes. Och någonting som jag reagerar på, eller man kan börja med så här, för oss som är spelberoende och är i den branschen så att säga, så var det väl ingenting som chockade på det sättet. Det var nog ganska chockerande däremot, tror jag, för de som inte alls har någon insyn eller koll och sådär. Men någonting som jag reagerar på var när den här reporten var nere på Malta och ville prata med Betsson. Och de var ju väldigt anti liksom att släppa in honom och prata så här. Är inte det otroligt frustrerande, eller det måste ha varit det för dig att se på, för att du på något sätt ändå representerar dem, de här stängda dörrarna? Alltså, är det inte bättre för alla att ha liksom transparens? Ja, men visst, då kom in och prata och visa liksom siffror eller vad det nu kan vara han var ute efter, och ställa upp på de här intervjuerna. Nu blev det ju en intervju lite senare, efter lite funderingar och så, men just det där gav ju en väldigt dålig bild. Så här får ingen komma in, här får ingen liksom ställa frågor. Det skriker ju på något sätt att här finns det mycket att dölja. Liksom. Vad var dina tankar kring just det inslaget? Jag tycker allmänt att vi naturligtvis ska vara så öppna och transparenta vi någonsin kan. Det vi inte kan vara öppna med, och det som jag inte heller har tillgång till som branschföreträdare, det är just enskilda människoöden. Jag har aldrig tillgång till en enskild spelares statistik eller sådär. Utan det sitter ju spelbolagen på, och de kommer aldrig kunna prata om det. För då bryter de sekretessregler. Däremot kan naturligtvis kunden berätta om det om hen vill det. Men jag tycker att vi ska vara så öppna och transparenta vi någonsin kan. Jag har tackat ja till alla intervjuer som inte bara kallar fakta, utan det som följde efter det. Jag tycker också att spelbolagen som då mycket riktigt ofta sitter på Malta liksom gärna ska öppna sina dörrar för sådana som ni också och missbruksföreningar och liknande att ta del av deras verksamhet där på plats. Och det vet jag att de gör också. Ja,
Vi har mejlat ganska mycket till de här bolagen i olika frågor. Och vi har väl inte fått ett enda svar om någonting, tror jag. Det är bara Svenska Spel som... Ja, de har svarat. Mm. Men det är just det där jag tycker är lite... För att om man nu inte... Alltså, det är bara, jag tycker det generellt i media så skapar det nästan bara problem att vara, att stänga dörrarna liksom. Mm. Exempelvis, jag är väldigt fotbollsintresserad när jag kollar på fotbollslaget. De är också väldigt, nu har det blivit lite bättre med ny tränare och sånt, men förr så var det ju väldigt såhär, nej det ska vi inte prata om, ingen får, det är munkavel på alla och så vidare. Och det skapar ju bara spekulationer och konspirationsteorier och vad det nu kan vara liksom. Och just det där var ju väldigt, såklart att man blir ju extremt skeptisk när man möts av handeln liksom. Mm. För han, reporten sa ju inte att han ville ta del av någon specifik spelares, det var inga sekretessuppgifter han ville ha, utan han ville bara komma in och ställa några frågor. Han gick inte in på vad det var för frågor direkt. Mm. Ja. Nej, men jag har ingen annan uppfattning än att öppenhet och transparens är... De borde öppna upp helt. Ja, de, så här, ni kan ju rikta de frågorna till det bolaget också. Det kan ju ha funnits överväganden som, eller omständigheter som inte jag känner till. Mm. Men jag vet hur jag väljer att arbeta och vilket uppdrag jag har från min styrelse. Och då är det öppenhet och transparens som gäller. Vi vill gärna ställa frågorna till dem. Men de, som sagt, de kanske har hamnat i papperskorgen eller något, våra mejl. Ja, men det är ju lite ansvarsfullt spelande och så. Det är... Man hittar inte så mycket på de sidorna. Vi vill gärna också vara en del, att man kan ta del av vår podd, liksom berika sig med det vi gör liksom, för att vi tar ju med alla sidor, din och en spelare sida och anhörig sida, för att kunna ha det kanske då som rehabiliteringsverktyg också. Det har vi fått mycket bra feedback, eller väldigt positiv feedback för, så att, men det har inte varit så mycket svar där tyvärr. Men har du personligen, har du varit ner och besökt spelberoendeföreningen här i Stockholm? Nej, jag har ett väldigt enkelt skäl, och det är att spelberoendeföreningen hittills inte tar emot privata spelbolag eller företrädare för dem, vilket ju jag är. Så att de hade i sitt reglemente så har de enbart tagit emot företrädare från monopolspelbolagen i Sverige. Men jag har naturligtvis meddelat dem att jag vill komma så fort jag bara kan, så snart de öppnar sina dörrar för den privata spelbranschen. Har du ställt frågan och fått nej från föreningen? Ja. Okay. Vi ska dit senare. Vi får läxa till dem. Nej. Frågan är ställd till Henrik Armus som ju är ordförande för Riksförbundet. Precis. Och jag har också ställt mig till hans företrädare och fått nej alla gånger. Men jag uppfattar att de är på väg att ompröva sin inställning. För det är klart att de personliga berättelser som finns där, att vi som också jobbar i den privata spelbranschen har ett behov av att lyssna på de berättelserna. Det är ju helt uppenbart. Ja, det är väldigt viktigt att den kommunikationen ska fungera, tycker jag. Liksom. För det märker man själv med föreningarna hur det ser ut. Liksom. Ja. Jag ska hoppa tillbaka ett steg igen. Jag gillar att backa band. Du nämnde i förbifarten att spelbolagen absolut inte vill behålla problemspelarna, om vi kallar dem så. Och jag antar att du har fått den här frågan 2000 gånger. Men är det verkligen så? Alltså, för att alla siffror som jag har tagit del av i alla fall visar ju på att problemspelarna, eller vad man nu vill kalla det, står för en ganska stor del av intäkterna liksom, att det skulle falla bort enorma summor om de försvann. Och som du också tror jag i alla fall nämnde snabbt, det här det är ju business liksom. De är ju i branschen för att tjäna pengar, som de flesta andra branscher. Så att, är det verkligen så? Helt enkelt. Ja, men så är det ju. Och jag tror att man i många branscher, däribland spelbranschen, möjligen skulle liksom kunna lura av människor pengar och kortsiktigt göra sig en hacka på det. Men men då förlorar man ju förtroendet på marknaden, och man förlorar kundernas förtroende. Det man tjänar pengar på i alla branscher, däribland spelbranschen, det är ju långvariga, förtroendefulla relationer. Det är i vilken bransch som helst. Jag menar, om ni känner er lurade eller skinnade i spelbranschen eller någon annan bransch, så inte 17 har ni lust att återvända dit då. Sen finns det två andra skäl.
Det ena är det allra viktigaste, det är liksom det rent moraliska skälet att jag och andra medarbetare i spelbranschen, vi vill ju inte fördärva tillvaron för människor, utan vi vill skapa förströelse och glädje. Det andra skälet det är att det är så otroligt kostbart för spelbolagen med problemspelare och de effekter det ger att ha problemspelare bland sig. Det skulle vara väldigt intressant till exempel om någon kan värdera vad den här Kalla fakta-granskningen, vad den har kostat i termer av kritik och oro från investerare och liksom, ja, den här allmänna badwillen som den typen av problemspelsrelaterad media ger. Det är enormt dyrbart för spelbolagen att alls ha problemspelare bland sig. Men hur menar du där? Alltså ger de pengar till liksom spelberoende, de som har spelberoende? Alltså nu när det skrivs in socialtjänstlagen så kommer det här vara människor som skattar i Sverige som kommer få betala vården för personer som har spelproblem. Mm. Var är ansvaret från spelbolagen? Ja, men det tycker jag, så ska det vara. För att det ska ju inte vara så att spelbolagen åläggs och bygga upp behandlingsinstitut. För det skulle ju praktiken innebära att spelmissbrukaren då är beroende av spelbolag för att få behandling. Utan spelbolagens bidrag till det här, det är ju att som andra bolag betala skatt. Inte öronmärkt till några behandlingshem eller så. Det tycker jag är en väldigt viktig princip. Precis som en alkoholmissbrukare inte ska vara beroende av Bacardi för att få behandling för sitt alkoholmissbruk. Mm. Jag hade en fråga på tungan här som försvann. Vi kan gå vidare så länge, jag återkommer till det. Ja, jag tänkte prata lite grann om matchfixning. För du har varit ute mycket och pratat om det. Mm. Är det ett problem? Alltså matchfixning, varför är det något som spelbolagen ska engagera sig i, tänker jag? Alltså så här, är inte det polis och de här olika förbundens ansvar? Det är väl ingenting som spelbolagen, eller är det bara för att ni själv känner att ni engagerar sig mycket i det för att det är mycket pengar som försvinner från spelbolagen? Ja, men vi är ju brottsoffer. Det är ju som att säga till, om du har fått inbrott hemma hos dig, att vad ska du engagera dig i det för? Det är väl polisens sak. Det är klart att alltså, vi är ju utsatta för brott. Så det är inte så konstigt att vi engagerar oss i det. Och dessutom är det ju så att men känns det inte som att ni flyttar liksom problem med ansvarsfullt spelande, att det är liksom matchfixning är det som snackas om istället för spelansvaret liksom? Jag tycker nog att det, i ett bra samhälle måste finnas utrymme för att diskutera alla problem som alltså sånt som kan göras bättre. Och när jag säger, jag tror inte att det sker, om man pratar matchfixning, kampen mot det, så tror jag inte att det sker på bekostnad av någonting annat. Och vad gäller att bekämpa matchfixning så tror jag ju att den här kommande licensordningen har en del väldigt bra verktyg för att bekämpa det. Inte minst att man kriminaliserar matchfixning. Idag så står det faktiskt oss alla runt det här bordet och alla andra fritt att fixa matcher. Förvinning, det är inte kriminaliserat i sig, vilket ju är helt absurt. Mm. Mm. Jag har kommit på min fråga nu. Du nämnde i att det här med om bolagen vill behålla problemspelare eller inte, om man känner sig lurad och så vidare, så har man ingen lust att vara med på tåget längre. Men det är lite det liksom beroende bygger på, att det har inte så mycket med lust att göra, utan att man är ju styrd så att säga. Mm. Ja, jag bara tänker att det kanske kan vara ganska hållbart ändå att behålla problemspelare, för att man är beroende. Man styr inte så mycket, alltså det är utom kontroll liksom. Mm. Det är inte så att man har, det är ingen glädje i det alls. Ja. Men det är ju ändå så att de spelberoende är i minoritet. Låt vara att de kanske spenderat mycket pengar. Det ligger ju i sakens natur att de spenderar mer pengar än en normalspelare. Men som alltså genomsnittskonsumtionen, det är ju 500-700 kronor eller någonting i den stilen för en genomsnittlig spelkund i ett spelbolag. Och det gör de då
ja, månad ut, månad in, år ut, år in. Och alltså kundstocken, det är ju liksom miljoner människor. Det är där pengarna ligger. Så det, man kan naturligtvis tycka att, att enskilda problemspelare gör av med mycket pengar. Men den stora kommersiella avansen, det är de här liksom miljonerna människor som spelar på en rimlig nivå. Man räknar man procentuellt så är det väldigt liten procent av beroendepersonerna som bidrar till en väldigt, alltså man pratar 50% av intäkterna. Alltså, men om alla ska bara spela för 500 kronor av alla, alltså 100%. För att det ska liksom vara ansvarsfullt och att det ska vara hållbart, då blir det ju absolut ingen lönsamhet i det. Jo, men det kan det väl bli, eller det i högsta grad är det lönsamhet i det. Och det är ju alltså så här, jag berättade inledningsvis här att jag själv är road av att vandra i fjällen och så, och jag lägger ner hyggligt mycket pengar på det. Andra människor gör andra saker, och några människor ägnar sig åt att lägga de där pengarna på spel. Och så att det är en del av så att säga nöjesbudgeten, och det är så pass många människor, för spel i det här landet, i vårt land Sverige, det är en del av den svenska folksjälen. Så det är så många människor som gör det att det i högsta grad är lönsamt för spelbolagen med ja, normalkonsumenter. Inte med den kalkylen jag har, men det är vi har ju olika papper. Men det handlar också mycket om vilka erfarenheter man har. Alltså jag är helt övertygad om att det är precis tvärtom, att spelbolagen gärna behåller problemspelare liksom. Men det får man ju, det är bra med lite olika åsikter, blir det debatt. Men det är också på grund av, det byggs ju på mina erfarenheter, att jag har själv varit utsatt för och sett folk som har verkligen försökt och sagt till spelbolagen, bland annat du då, att jag vill inte liksom, och så kommer det reklam på reklam på reklam på olika sätt. Och det är väldigt tydligt att okej, vi ringde kunden, det funkar inte, vi skickar sms, det funkar inte, sen skickar vi ett fint brev och det blir bättre erbjudande hela tiden. Så att det är också siffror på, alltså det finns ju siffror att ta del på. Ja, men det är också precis siffror, det är upplevelser från spelberoendes förening och sådär. Och då, så för mig är det väldigt främmande att de inte skulle vilja det, för då hade de inte varit sådär aggressiva på problemspelare liksom. Men ja, för när man, det som du säger, om man inte har så att säga någon koll på branschen alls, så låter det ju självklart att i alla branscher så är det som är lönsamt, det är långsiktiga relationer liksom. Det vill ju alla ha. Man ser ju många, till exempel det finns mycket folk som står ute på stan och säljer telefoner och sånt där. Blir man lurad av Telenor, då är man ju aldrig mer med på Telenor. Då kör man ju något annat. Och det är verkligen inte konstigare i spelbranschen. Det är inte det. Jag kommer säkert få kritik i något Twitterflöde för att jag jämför med något så trivialt som livsmedelsbranschen. Men förra veckan så var jag och köpte en ost på extrapris. Och sen så ser jag på kvittot när jag kommer hem. Oj, de har tagit dubbelt så mycket betalt för den som det här erbjudandet var. Jag känner mig lurad. Och då tröttnar jag på den butiken. Och det är inte konstigare. Men du är inte ostberoende. Det är en stor skillnad. Jag känner till den invändningen. Och det är klart att man kan alltid säga att spelbranschen i alla avseenden, att det inte går att dra några som helst jämförelser med någonting. Och det är möjligt att, eller så här, jag tror inte riktigt att det är så. För som sagt var, andra branscher skapar dödsolyckor, miljöförstörelse, svåra arbetsförhållanden i tredje världen. Alla branscher har baksidor. Mitt ansvar och min bransch, det är att motverka spelberoende. Men det är också så att ja, det är faktiskt möjligt att jämföra en del med andra branscher också. Och det är inte så att andra branscher är helt problembefriade. Nej, absolut inte. Och det är ju, men ja, nu har vi erfarenhet av just spel liksom, så vi granskar ju det så gott vi kan. Eller granskar, för vi gör det för att liksom försöka bli friska, så att säga. Och det är mitt ansvar också. Och jag har ju valt att jobba i spelbranschen. Som vi var inne på i början där, så har du varit nu på din post i snart 3 år. Vad har blivit klart bättre, tycker du, sen du tillträdde, om du ska få möjlighet att skryta lite? Ja, det är ju att i princip ingen längre ifrågasätter att vi ska ha ett licenssystem i Sverige.
idag kan det tyckas som en självklarhet. Det är enbart Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna bland de politiska partierna, och i övrigt så finns det nästan ingen där ute som förordar någonting annat. Så att det är ju en fantastisk förändring och förbättring. Det är den allt överskuggande förändringen. För den möjliggör ju också samarbete vad gäller att bekämpa problemspel, matchfixning och liksom branschens baksidor. Det möjliggör samarbete mellan spelbolag på ett helt nytt sätt också. Och runt hörnet då så väntar till exempel detta med central självavstängning, att problemspelare ska kunna stänga av sig hos samtliga spelbolag när vi har licenssystemet. Så det är den absolut stora förbättringen. Det där du nämnde sist nu tror jag är en jätteviktig fråga, om jag skulle få ge något tips sådär. Nu gör ni väl redan det, men satsa hårt på det där, för att det där måste man kunna få styra mer över själv. Vi har ju till exempel Svenska Spels Casino Cosmopol. Där kan man ju spärra sig i 3 år. Fast man borde ju kunna spärra sig på livstid, eftersom att spelberoende är ju det är man ju för alltid, så att säga. Precis som att man är alkoholist, sen kan man vara nykter eller inte. Men det finns man kan ju spärra sig hos online-spelbolagen också i olika tidsperioder. Det är ju en självklarhet. Men det är också det här med att själv indikera liksom spelande, alltså en problemspelare, att man liksom med verktygen då ser om verkligen riktar en bra positiv reklam, eller vad man säger, att man tar kontakt med spelaren. Nu har du brytit ditt mönster, det ser annorlunda ut, och då mäter man liksom både antal köpta spel, summorna, hur det förändringsbeteendet, för det är ju inte så tydligt idag. Och hade jag då till exempel fått en indikation från spelbolag jag spelar på då, så hade jag kanske då inte spelat som jag har gjort. Om de hade bara inte sagt, hej, du har nu spelat väldigt onormalt i 2 dagar eller 3 eller vad det kan vara. Alltså i missbruks- och destruktiva beteenden. Ja. Och där måste man ju verkligen, för då tar man ju ansvar på riktigt. Absolut. Och liksom bottenplattan, minimikravet, är ju att kunden på egen begäran ska kunna ta del av alla sina transaktioner. Det vill säga förluster, insättningar, uttag. Hur mycket tid man har lagt ner. För att det är ju ofta, jag tycker egentligen att det ofta är för mycket prat om pengar och förlorade pengar. Och vad jag menar med det är att vi har ju alla olika ekonomiska förutsättningar, men den tid man lägger ner kan ju vara minst lika beroendetriggande. Så att det är i många sammanhang en tydligare indikator på spelproblem än volymen pengar som omsätts. Alltså för mig som då är då nykter spelare nu och varit i en destruktiv fas, så är allt det här som pratar om barnluddig siffror hit och dit och så här, det spelar ingen roll. Det handlar bara för att det är helt utan kontroll. Man tittar inte på insättning, man tittar inte på uttag, man tittar inte på något. Man bara lägger spel. Det är ju där någon måste komma och säga till mig att nu är du ute och cyklar. Alltså. Absolut, och det var därför jag sa att det var bottenplattan. Att man som kund ska kunna begära det där. Och det finns ju spelbolagen, alltså transaktionshistoriken. Den får man om man begär den. Men jag håller helt med dig om att vi med de fantastiska övervakningsverktyg som finns inom online-spel, så ska ju dessutom åtgärder sättas in när man uppvisar ett problematiskt spelbeteende. Och då vill jag säga det. Mm. Att det är inte givet att den bästa åtgärden omedelbart är att liksom stänga av den spelaren. För då vet ni ju själva vad man gör som problemspelare. Då vänder man sig bara till nästa spelbolag. Istället för att få ett samtal efteråt med en bonus, så kan jag få ett samtal när jag är destruktivt i mitt spelande. Ja, och det bryter min norm. Absolut, helt rätt. Och där finns det ju en hyggligt utvecklad psykologi som säger att man kanske inte ens ska i de här samtalen från spelbolagets sida ska börja med att prata om spelproblemet, därför att då tenderar problemspelaren liksom att reagera, skygga tillbaka eller vilja lägga på eller sådär, va. Naturligtvis utveckla ännu mer de metoder som finns för att spelaren av egen fri vilja ska vilja ta emot det stöd som finns för ett mer ansvarsfullt spelande, alternativt lägga ner spelandet helt. För vi har hört där i tidigare avsnitt, så har vi haft med gäster som har där de har fått hjälp direkt på plats på kasino, bland annat här i Sverige, där de blivit ledda till en förening liksom. Och det är ju en riktig väckarklocka, för de ser ju där att den här personen mår inte bra av sitt spelande. Det kan man ju inte göra bakom en telefon liksom. Men då måste man ju på något sätt få hjälp av någon som kan se det
Absolut. Ja. Bakom kulisserna. Ja. Och sen kan jag också säga det här med avstängning. Som sagt, jag tror att ska det där funka riktigt bra så ska det vara för alla. Och jag kan beklaga att staten inte har genomfört det där ännu. Men jag vet att bland mina medlemmar så finns det de som gratis köper de här centrala självavstängningssystemen till problemspelare. För det finns ju sån mjukvara. Problemet är att den kostar sådär, ja, vad är det, $70-80 eller någonting i den stilen. Och det är klart att om man som spelmissbrukare sitter på $70-80, då använder man inte de sista pengarna till att köpa mjukvara som stänger den borta från spelbolag, utan då spelar man upp dem också. Men då finns det alltså bland de mina sådana som köper de där produkterna åt problemspelare. Ja, för det där måste ju det måste ju ligga på spelbolagen och ta ansvar, för det ligger också i beroendets natur att man inte kan, som du är lite inne på, kontrollera det själv. Liksom. Ja, och precis. Och den konkreta lösningen, det är ju att svenska staten driver en sån central självavstängning. Det finns ett par skäl till varför det är viktigt att staten gör det och inte liksom enskilda spelbolag och sådär. Och sen så är det obligatoriskt för spelbolagen att ansluta sig till det, till den centrala självavstängningen. Och det här funkar ju redan idag i ett antal licensländer. Man behöver inte gå längre bort än till Danmark, så är ju det här, det är upp och rullar. Mm. Jag talar om andra länder. Vad tycker du om Norge? Är det Norsk Tipping att de har sån gräns på 20 000? Jag tycker inte att det är helt oproblematiskt av precis det skälet jag nyss pratade om, att du har inte samma ekonomi som jag har. Och för vissa människor så de har inte råd att spela bort 100 norska kronor, eller för den delen svenska kronor. Medan andra människor faktiskt, de är inte många, men de finns där. De kan ha en spelbudget på 100 000 i månaden utan att det berör deras, att det liksom har någon större konsekvens för deras privatekonomi i övrigt. Och där tycker jag bekymret är med det här stora fokuset på pengar snarare än på aggressiva beteenden eller på den tid man lägger ner. Att man missar helt att människor har helt olika ekonomiska förutsättningar i grunden. Men argumentet för det är väl att, eller tanken med det som jag har förstått det, är att man ska inte kunna i alla fall spela bort de här otroliga fantasisummorna så att man är skuldsatt i 14 generationer framöver liksom, utan att man ska kunna, ja, det ska ändå vara på en hyfsat rimlig nivå. 20 000 för mig är jättemycket pengar, men det är ändå bättre att det stoppar där än att det, för det kan lika gärna gå upp till 200 000 på ja, ett par dagar. Liksom. Det går ju snabbt det där. Och sen är det väl sen också fåtal personer, det är väl så knappt 1% som kan spela för så stora summor där, och ja, ofta sparar ju de pengar de behöver. Men det är inget system du skulle vilja ha på Svenska Spel till exempel? Jag är tveksam till det av precis det där skälet jag sa, och jag tror också att det finns en risk att man då inte ser de som gör av med en mindre summa pengar men som ändå uppvisar alla beteenden på ett problematiskt spelande och som egentligen inte borde spela bort 100 spänn. Kan man inte ha både och då? Alltså den gränsen och en bra koll på tid och annat? Det kan man tänka sig, men då träffar man ju inte alltså de här högvolymspelarna som inte har problemspel. Och då är ju risken uppenbar att de vänder sig utanför licenssystemet. Och det är väl det sista av allt som vi vill, att det liksom ska vara massa svartspel i framtiden. Okay. Ja, vi måste tyvärr börja runda av då. Jag ska fråga snabbt, är det någonting som du tycker att vi har missat? Någonting som är värt att få med innan vi stängs av här då? Alltså det här är en otroligt fascinerande verksamhet att diskutera om. Så att vi skulle kunna sitta här i timmar. Jag känner mig hedrad att få ha pratat med er. Det är också helt naturligt att 9 gånger av 10 som man pratar om spel så handlar det om spelmissbruk. Och i ert fall är det ju av självklara skäl eftersom ni för ju en kamp att hålla er spelfria. Men det är en fascinerande verksamhet det här, och ja, jag är tacksam för att ha fått vara med. Vad bra. Har du några roliga planer framöver? Ja, vi har ju många roliga planer. Vi arrangerar lunchseminarier återkommande, så det är ju någonting som vi är både glada och stolta över. Så det, och då, till dem är man alltid välkommen såklart.
Grymt. Jag har en sista fråga som jag brukar ställa. Vad har du att rekommendera oss och lyssnarna generellt i livet? Det behöver inte handla om spel. Det kan vara vad som helst. Ja, att alltid tänka på livets ändlighet är väl en bra idé. Jag är själv 43 år så att jag har väl liksom statistiskt redan förbrukat halva livet. Och att vara tacksam för allt, det är viktigt tycker jag. Mm. Underbart. Härligt. Så stort tack för att du ställde upp och med så kort varsel. Mm. Verkligen stort tack för att du ställde upp så snabbt in på, tätt in på, Simon. Tack själva och tack för att ni gör en viktig insats.